är så att säga din drömvision här framåt med arrangemang? Jag tänkte vi ska glida över lite grann på arrangemang också i detta. Har du någon sån här vision det här skulle kunna kanske bli möjligt? Ja, drömvisionen för mig och för många andra människor det är väl nummer 1 att vi ska få en bandy igen av klassen. Jag ser att Meyer Andersson är här, att vi får samma drag som det var på Skogsvallen på den tiden när han lirade i NF. Det är ju den absolut det bästa som kunde bli om vi får tillbaka ett elitserie eller elitserie igen. Nils Karlsson, NJs ordförande, kom fram här vid. Det kan ju bli läge att liksom höra då hur Ja, det var ju spännande att se ordförandets vision också framåt. Precis, hur upplever du det här med möjligheterna som kommer? Jag hoppas ju att Nässjöborna tar tillfället att komma då och titta på det här nu till hösten och få lite mer publik och lite mer drag. Sen hoppas vi precis som du säger att vi om några år ska vi ha ett lag så vi kan vara med och kriga om att komma upp i elitserien igen.